tänkte vi skulle kika lite grann på nätverket som vi har i vår virtuella maskin. Så vi tar och studsar dit. Och i vanlig ordning så vill jag att man normalt sett är sin vanliga användare. Men eftersom vi nu ska göra lite kommandon så vill jag istället bli rotanvändare på datorn. Så jag anloggar in med root och superhemligt. För att ta reda på allting som har med nätverkskommunikationen på datorn så använder jag kommandot IP. Så vad kan jag då göra med IP? Man IP är manualsidan för IP och det borde ge mig svaret. Här kan jag läsa på om allt möjligt som jag kan göra med kommandot IP. Jag kan med kommandot IP titta ut allting som har med IP-adresser att göra, om routingtabeller och mycket, mycket annat. Kortkommandot A ger mig information om IP-adresser som används. Så vi stänger av den här med Q, rensar skärmen och skriver IP mellanslag A. Här har jag information om alla mina nätverkskort. 1:: loopback-interfacet. Loopback-interfacet är ett specialprogramvaruinterface som alla enheter som har ett nätverkskort har. Du har också ett lokalt nätverkskort, ett programmernätverkskort så att säga. Det här nätverkskortet kallas för loopback-interfacet eller loopback-kortet och har alltid internetadressen 127.0.0.1. 127.0.1 är alltid adressen till loopback-interfacet och den datornamnet eller den lokala datorn kallar man för localhost. Så localhost har IP-adressen 127.0.1 och är den adressen som alla nätverksanslutna enheter har. Rad 2 är betydligt mer intressant. Rad nummer 2 i det här fallet är mitt riktiga nätverkskort. Eftersom vi är en virtuell maskin så är det ju naturligtvis ett virtuellt nätverkskort, men ändå. ENP0S3 heter det här nätverkskortet. Förr så hette det exempelvis ETH0. Nu för tiden så har man ett lite krångligare namn. ENP0S3 heter nätverkskortet. Jag kan se lite kort information om det här nätverkskortet, vilken IPv6-adress den har och så vidare. Det som då är intressant är vilken IP-adress den har. 10.0.2.15. Det där är adressen som mitt nätverkskort har just nu. Det där är adressen som VirtualBox har gett mig. Nu ska vi byta nätverkstyp. Så vi tar och stänger av datorn. Sbin. Shutdown minus H now för att stänga av maskinen. Det finns ju flera olika nätverkstyper att tillgå i VirtualBox och nu ska vi byta nätverkstyp till en nätverkstyp som heter Bridged. Det här gör jag i testsyfte. När du använder nätverkstypen Bridged blir datorn som vilken dator på internet som helst. Den är nåbar på samma sätt som vilken dator på internet som helst. Har du gjort något dumt kan vem som helst komma åt din dator och nyttja det där. Jag trycker på settings-knappen och network. I dagsläget har vi en nätverksadapter kopplad till datorn. Den är enabled och har namnet och är av typen NAT. Den gav IP-adressen 127.0.0.1 eller förlåt, den gav IP-adressen 10.0.2.15 till min virtuella maskin. Nu ska vi byta den här nätverkstypen till istället vara en bridged adapter. En bridged adapter blir som ett nästan fysiskt nätverkskort. Jag använder det vanliga fysiska nätverkskortet för att
ta mig ut i världen. I mitt fall så är det ett killerkort som jag har och det är ett gigabitkort och det är det kortet som jag vill nu använda. Jag kan trycka på advanced-rutan för att få upp lite mer information om nätverkskortet. Till exempel vilken adaptertyp ska den emulera, vilken MAC-adress ska den emulera och så vidare. Jag säger att det här ska vara en bridged adapter. Trycker på OK-knappen och startar min virtuella maskin. Så förut så använde vi standardsättet att använda nätverkskortet. Standardsättet är ju i vanlig ordning NAT-sättet. Men nu byter vi det här till att vara en bridged adapter istället. Och på servern loggar vi in med för ovanlighetens skull root. Superhemligt var mitt lösenord på den där. Vi kommer ihåg att IP-adressen som NAT-maskinen gav mig var 10.02.15. Jag har nu bytt nätverkstyp till att vara en bridged adapter. Om vi tar IPA igen för att se nätverksadresser så ser jag här att inget har ändrat sig på nummer 1-kortet, det vill säga loopback-kortet. Har jag inte räknat med heller. Däremot på nätverkskortet nummer 2, det som vi kallar för 1P0S3, det som är mitt nätverkskort som används i min virtuella maskin. Det har nu fått en helt annan IP-adress. Fått IP-adressen 192.168.1.233. Jag sitter på ett internt nätverk och alla datorer på mitt interna nätverk har adressen 192.168.1 och sista oktetten i den där adressserien är olika datorer som finns på mitt interna nätverk. Den här virtuella maskinen fick nästa tillgängliga adress och nästa tillgängliga adress var 233. Den här maskinen agerar nu som om det vore en vanlig adress på internetet. Jag trycker på host-knappen och F för att ta mig ur fullscreen-läge. Jag startar därefter en terminalemulator. Jag använder en terminalemulator som heter Commander. Man kan använda sin vanliga terminal också om man vill det. Kan ta faktiskt och starta den vanliga terminalen. Jag skriver starta den vanliga terminalen istället. Och i den vanliga terminalen, jag ser vilken IP-adress som min server har fått. Ifrån min fysiska dator, eftersom jag nu har nätverkstypen bridged, så kan jag skriva ping. Och 192.168.1.233. Jag kan försöka att kommunicera med min virtuella dator. Den virtuella datorn har den där IP-adressen och om jag skriver ping den där IP-adressen ifrån min fysiska dator och trycker på enter. Så ser vi mycket riktigt att trafiken faktiskt går fram. Jag kan faktiskt från min fysiska dator komma åt min virtuella dator genom att sätta nätverkstypen till just bridged. Så bridged ger mig möjligheten att kunna kommunicera mer mellan den fysiska och den virtuella datorn utan några konstigheter. Dock är det som så att min virtuella dator nu har fått en vanlig adress. En adress på mitt normala, vanliga nätverk. Och det är kanske inte så bra. Det är inte fruktansvärt heller, för än så länge så kanske vi inte har några speciellt farliga tjänster igång. Men jag vill stänga av min maskin och byta tillbaka det där. För att stänga av maskinen skulle jag kunna skriva in det långa kommandot igen. Jag skulle kunna använda piltangenterna för att hitta det gamla shutdown-kommandot. Eller, nu trycker jag på Ctrl-R. Ctrl-R ger mig en sökning och jag kan nu skriva en liten söksträng. S
H exempelvis. Och kommandot som hittas är shutdown-h-now, vilket är exakt det jag ville göra. Så jag trycker på enter och stänger av min virtuella maskin på det där sättet. Jag går till settings, network, ändrar min adapter från den här bridged till en NAT-adapter. Trycker på OK-knappen. Anledningen till att jag helst inte vill använda bridged-varianten är att med bridged-varianten exponerar jag helt sonika min dator, min virtuella dator, för internet. Och jag vill lägga på lite fler skydd på datorn, för jag exponerar datorn för internet. Vi loggar in på datorn, våran virtuella maskin. Nu har vi bytt nätverkstyp. Om vi tittar på vad vi har för adress, IPA, så ser vi att IP-adressen nu är 10.02.15. Om jag använder terminalen från min fysiska dator och försöker återigen att skriva ping 192.168.1.233, som var IP-adressen som förut användes på den här. Om jag tittar på den där IP-adressen så trycker vi på enter och ser att nej, ingenting kommer fram. Alla paket går förlorade och förfrågan tajmar ut. Om vi å andra sidan tittar på vad var det för IP-adress för tillfället som användes på den här 10.02.15, om vi pingar den här då, från vår fysiska dator 10.0.2.15. Nej, det går inte heller. Som ni kommer ihåg så kan jag inte med den typen av adapter som jag har, den här NAT-adaptern, jag kan inte kommunicera mellan min fysiska dator och min virtuella dator med hjälp av den här nätverksadaptern, så det där går inte. Jag undrar om det finns något sätt att lösa det där på. Vi fortsätter i nästa del och kikar på det där.